Då var vi här på detta exemplet, den här bollen som sparkades upp och vi ville veta när bollen vände och hur högt den var då. När bollen vände här högst upp så har kurvan en lutning som är noll och då är också derivatan noll. Så då behöver vi ta reda på när derivatan är noll. Vi behöver lösa ekvationen 2,4 minus 1,2t, det var ju vår derivata. När blir det 0? Och då löser jag den genom att flytta över så den blir positiv och sen kommer jag få t om jag delar 2,4 med 1,2 och då kommer jag att få 2. T är 2. Efter 2 sekunder vänder bollen. Och hur högt är den då? Ska jag räkna ut hur högt den är då? Ja, då får jag gå tillbaka till min ursprungliga funktion. För nu är det ett funktionsvärde, en höjd jag ska räkna ut. Och det är höjden när det har gått 2 sekunder. Så jag matar in att t är 2 i min ursprungliga formel och räknar ut. Och då får jag 4,8 minus 2,4. Höjden kommer att bli 2,4. Så efter 2 sekunder vänder bollen. Och då är bollen ,4 meter över marken. Till sist på det ska vi räkna ut när landar bollen på marken igen. Tittar vi i figuren, var befinner vi oss då? Jo, då befinner vi oss här. Och då är ju höjden över marken 0. Då är det själva funktionen h av t som är lika med 0. Det här är ju ett nollställe. Och då får vi lösa den ekvationen för att ta reda på ett värde på t. Hur lång tid som har gått. Då får jag hämta h av t då. Sätta funktionen till 0 och lösa den andra gasekvationen. Och den löser jag genom att bryta ut t. Jag kan till och med bryta ut 0,6t om jag vill. 4 gånger 0,6 är ju 2,4 så då har jag 4 kvar där. Inte t som jag skrev. Vad händer nu då? Och sen har vi minus t kvar där. Denna produkten ska bli 0 och det blir den för t är lika med 0. Det är ju detta nollstället och för t är lika med 4. Och det är väl detta nollställe jag söker då. Här har bollen landat på marken igen och då har den gjort det, efter 4 sekunder. Så vi måste alltså hela tiden tänka efter här, är det en hastighet som efterfrågas eller är det ett funktionsvärde som efterfrågas? Ska jag använda själva funktionen? I detta fallet då beräknar jag en höjd. Eller ska jag använda derivatan? I detta fallet då beskriver den ju bollens hastighet. Ja, då lämnar vi den här bollen, det här exemplet, och tar ett nytt. Här ska vi bestämma ekvationen för den räta linje som är tangent till kurvan y i den här punkten då x är lika med 2. Då är det alltså en rät linjes ekvation vi ska ställa upp i slutändan. Och en rät linjes ekvation ser ju ut alltid på detta sättet. Y är lika med kx plus
M. Och detta är ju, i detta exemplet så är linjen en tangent. Och varje gång vi ska räkna ut eller ställa upp en rät linjes ekvation, ja då är det ju lutningen K vi söker och M som vi söker. Och om vi börjar med K, lutningen. Ja, den här linjen är ju en tangent till den här kurvan. Och tangentens lutning K, den är ju lika med derivatan. Jag ritar en liten skiss här med. Den här funktionen kanske ser ut någonting sånt här, en väldigt grov skiss. Här har jag min kurva. Min linje, min tangent, det skulle vara tangenten i punkten där x är 2. Så att den ligger här. Där har jag min tangent. Det är den jag ska ställa upp ekvationen för. Det är denna jag behöver lutningen på. Och lutningen på tangenten var ju detsamma som derivatan i den här punkten. Där x var 2. Så då börjar vi med att ta vår funktion och derivera den. Då kallar jag derivatan för y prim nu då. Och då blir den 6x minus 15, konstant siffra, derivatan blir 0. Och nu har jag ju en formel för att bestämma derivatan, lutningen i vilken punkt jag ville. Men jag ville ju bestämt nu ha lutningen i punkten där x är 2. Det var lutningen på min tangent. Och då matar jag in 2 och får den lutningen till 12. Här har jag alltså lutningen på tangenten. Då tar jag med mig min lutning och matar in i tangentens ekvation. Och då har jag ju fortfarande m kvar att bestämma. Och för att bestämma m när jag jobbade med en rät linje, då behövde jag ju en punkt. Och den här punkten, den ligger ju på min linje, på min tangent. Men punkten ligger ju också på kurvan. Så om jag nu vet x-koordinaten så kan jag räkna ut y-koordinaten med hjälp av min funktion. Här har vi den. Så för att få punkten, då tänker jag att jag matar in x är lika med 2 i min funktion. Och då får jag 12 minus 15. Jag får minus 3. Så då har jag min punkt. X är 2 och y minus 3. Då tar jag min punkt med mig till min rätta linjes ekvation och matar in. När x var 2 skulle y bli minus 3. Så då matar jag in minus 3 på y och 2 på x. Och då får jag 24 plus m ska bli minus 3. Ja, då måste m vara minus 3 minus 24. M måste vara minus 27. Och då matar jag in det i tangentens ekvation. Här har jag tangentens ekvation. 12x minus
27. Så ska jag bestämma tangentens ekvation i en punkt på en kurva. Då får jag alltid lutningen. Jag ställer alltid upp den här y är lika med kx plus m. Och så får jag lutningen genom att bestämma derivatan i punkten. Derivatan var ju detsamma som lutningen på tangenten i punkten. För att sen få tag i m, då behövde jag också ha en punkt. Och ibland har jag redan från början fått den punkten. I denna uppgiften fick jag bara reda på att x-koordinaten var 2 i den här punkten. Men då, eftersom punkten ligger både på funktionskurvan och på linjen, så kan jag ju använda funktionskurvan har jag. Och då kan jag använda den för att räkna ut y-koordinaten. Och sen är jag färdig med min och kan skriva upp min ekvation för tangenten. Då har vi ett exempel till här, men nu ser jag att tiden börjar ta slut, så att jag tar och fortsätter med detta i nästa film.